6 minuter. Men Giffarna har en trygg målvakt i Fredrik Sundfors. Lee Baxters första riktiga ingripande sker efter 10 minuter och kommer att förstöra nattsömnen både för far och son Baxter. Kanske årets prakttavla i Allsvenskan. Dennis Östlund noteras för målet och det är svårt att inte tycka synd om Lee Baxter. Och efter det spelar Giffarna stundtals ut ett allt darrigare AIK och Baxter får chansen att revanschera sig först på Kane Dotsons skott. En hel förslag.